Tack så mycket. Och jag är en av de här då, doktoranderna som Peter har fostrat fram här i Göteborg som är med idag. Det är så här, jag är inte själv expert på något sätt när det gäller cannabis, utan jag ersätter Anna-Karin Danielsson som var med och skrev den här rapporten. Hon är forskare i Stockholm vid KI och jag har hennes bilder. Men jag kan läsa diagram och jag kan prata om diagram, och det är precis det jag ska göra nu. Jag ska hålla tiden också. Och jag ska berätta då om det som Anna-Karin och Peter och andra har tagit fram när det gäller data om hur vanligt är det med cannabisbruk. Den första diagrammet, väldigt många av de här diagrammen kommer att vara så att det finns en tidsaxel här. Det här diagrammet är från 98 till 2017, och sen kommer det vara någon form av frekvensinformation på axeln som står rakt upp. Den här handlar om de globala trenderna när det gäller cannabisbrukare i världen. Och då kan ni se den här linjen som går här från 98 till 2017. Den visar ju på en liten ökning kan man säga. Nu är ju en liten ökning globalt väldigt många individer, så att liten i det här sammanhanget är ganska många. Årlig prevalens, det betyder hur många är det som under ett år har provat cannabis globalt sett. Och då är det 188 miljoner personer i åldrarna 15-64 år. Det ser ni här. Det är ungefär, ungefär 4% av befolkningen i de här åldersgrupperna. Om man går till Europa så ser ni att andelen är lite högre. Det är ungefär 7%. 7% av befolkningen i Europa, det motsvarar 25 miljoner personer, har under ett år prövat cannabis i åldersgruppen 15-64 år. Om vi fokuserar enbart på Europa och tittar på europeiska data här, då ser ni, då är det inte en tidsaxel här nere, utan här är det europeiska länder. Det här är procent då, det här är andelen som är 15-34 år som har använt cannabis någon gång under det senaste året. Så det här är unga vuxna kan vi säga. Då har vi Sverige, den här svarta stapeln här, 9,6%, alltså strax under 10% av personerna i Sverige mellan 15 och 34 år har provat eller testat eller använt cannabis senaste året. Länder med mycket högre förekomst, där det är många fler, andelen som provar i den här åldersgruppen är högre, de har vi här. Och här har vi till exempel Frankrike, Italien, Tjeckoslovakien, Estland och Holland. Exempel då på länder med hög prevalens där andelen som använder cannabis under ett år är hög. Och går vi till den andra delen här så har vi då länder som till exempel har vi Cypern, vi har Turkiet och vi har länder med låg andel som använder cannabis. Men Sverige då ungefär strax under 10%. Den här diagrammet, nu har vi återigen en tidsaxel längst ner. Här går det från 2006 till 2018. Visar data från Folkhälsomyndigheten. Och här har vi då återigen hela befolkningen i åldrarna 16-84 år. Och det här är då data från Sverige. Och man har frågat i befolkningen hur många har använt cannabis de senaste 12 månaderna. Det ni ser då, det är en orange linje som visar total alla i befolkningen, men sen har den här uppdelningen på kön. Och då ser ni att det finns en svag ökning framförallt bland män. Och ni ser också att det finns en könsskillnad, och den är stabil kan man säga över alla länder och över data, att andelen som använder cannabis eller droger överhuvudtaget är högre bland män än bland kvinnor. Och här har vi då inte bara de unga. När vi tittade förra bilden och såg att det var strax under 10%, då var det ju bara upp till 34 år. Här har vi hela befolkningen, och har vi med hela befolkningen så blir andelen som har provat lägre. Så här ligger det som ni ser då strax under 5%, kring 3-4% i hela befolkningen. Den här bilden visar samma data, utgår från samma data från Folkhälsomyndigheten, men uppdelat då på åldersgrupper. Och då ser ni att, som ni säkert också redan vet, att andelen som använder cannabis är högre bland unga. Det är den här linjen, den gröna. Och här ser ni då den här strax under 10%. Så de data vi såg förra bilden stämmer väldigt väl överens med den här linjen.
Ni ser till exempel att den äldsta åldersgruppen ligger väldigt, väldigt lågt. Så cannabisbruk är lågt även i den här åldersgruppen då. Så det är framförallt en hög andel, eller i alla fall beroende på hur man tycker, bland unga. Och det mönstret, åldersmönstret, det ser likadant ut oavsett om det är kvinnor eller män vi tittar på. Så användningen är högre bland unga kvinnor än bland äldre kvinnor. Här har vi data. Det här är andra data då. Det är inte från Folkhälsomyndigheten, utan de här data kommer då från CAN, som många av er känner till, alltså som är experter på att ta fram den här typen av data. De har ju gjort skolundersökningar i många år. Det vet ni säkert också. Här är det frågan inte om de använt senaste året, utan är det, frågan är, har du använt narkotika någon gång? Och vi har igen en tidsaxel, 1971 till 2015. Vi har en uppdelning på pojkar och flickor i årskurs 9. Det är mycket längre tidsserie i den gruppen. Och då ser ni att andelen som svarade att jo, jag har använt narkotika. Ska vi se, narkotika var det här. Frågar man så är det alltid så att cannabis är den vanligaste narkotika. Så det är det framförallt man använder. Då ser man att den var ganska högt här på 70-talet och sen sjönk det lågt på 80-talet. Och sen har vi då haft en ökning, kan man säga. Trenden är ju att det är en långsam men ändå viss ökning i den här åldersgruppen. Pojkar och flickor i årskurs 9. Och ni ser att könsskillnaderna finns där. De är inte lika uttalade, men de finns där. Tittar vi på gymnasiet, årskurs 2, så ser ni att det är 14% av flickorna som 2018 uppgav att de hade använt narkotika någon gång, och 17% av männen. Så väldigt mycket högre andel i gymnasiet. Liten parentes, det är lite intressant när man tittar på gymnasiedata, det gäller även när det gäller alkohol, att det här, de stora könsskillnaderna börjar framträda. De är mindre i årskurs 9, men från gymnasiet och uppåt så blir könsskillnaderna större i andelen som använder alkohol respektive narkotika. Anna-Karin Danielsson då, som tyvärr inte kunde vara här, hon har varit med i en studie där man var lite intresserad av att se utvecklingen då i bruk av alkohol bland unga respektive bruk av cannabis. Och då kan ni se här, den här svarta linjen här, det är bruk av alkohol. Och som ni alla vet så har ju totalkonsumtionen av alkohol gått ner i unga åldersgrupper. Så vi har ju lägre andel som använder alkohol. Men som ni också ser då, så har cannabisbruket stigit i den här gruppen. Och hon har också visat att frekvensen, alltså det, även om inte själva ökningen av cannabisbruket är så hög, så att det är så väldigt många fler som använder, så uppger de som använder att de använder många fler gånger. Så 1989... här, då var det 4%, eller då, ja, det där är 4%, men då var det också så att de som angav att de hade använt cannabis, de hade använt ungefär 4 gånger. Och nu, 2016, så är vi uppe i 13 gånger. Så att det är fler som blir månganvändare, och som Peter var inne på då, så ökar ju risken ju mer man använder, både för att man grundlägger vanor, för att man ökar risken för beroende och förmodligen också då för andra negativa konsekvenser. Här är lite andra data. ESPAD är ju en europeisk skolundersökning, så här kan vi då jämföra data bland svenska och europeiska ungdomar i samma åldersgrupp. Den första här är, har du använt cannabis någon gång före 14 års ålder? Här har vi svenska pojkar, svenska flickor. Och som ni ser så ligger andelen då lägre i Sverige än i Europa. Här har vi andelen då bland svenska skolungdomar och europeiska skolungdomar som har uppgett att de har använt cannabis någon gång. Här har vi, om du har använt cannabis de senaste 30 dagarna. Och har du använt cannabis 20 gånger eller mer? På alla här ser ni ju att det är en könsskillnad. Det är högre staplar bland pojkar. Och ni ser också att i alla staplarna så ligger då Sverige lägre än Europa.
Ett annat sätt att mäta förekomst då av narkotika, det är det här. Det är data från Polismyndigheten och Tullverket som Anna-Karin har tagit fram här. Vi har återigen vår tidsaxel 1971 till 2016. Här är det då antalet beslag som har gjorts av tull och polis av cannabis, amfetamin, narkotikaklassade läkemedel, heroin och kokain. Och cannabis är ju vårt fokus idag och det är den här linjen. Så ni ser att antalet beslag har ökat. Det har det gjort i stort sett i alla de här olika drogerna, men framförallt då när det gäller cannabis. Det kan ju bero på att det är en mer effektiv tull och polis idag, men det speglar förmodligen också en ökning av införsel. Och ett annat sätt att titta på det här är ju också då den här bilden, och den visar då gatuprisutvecklingen. Och återigen en tidsaxel längst ner, men det man har gjort här är att man har satt priset, gatupriset för de här drogerna 1988 till 100, och sen har man jämfört priset 1988 med prisutvecklingen framöver. Och det ni ser då, det är ju att från mitten på 90-talet och framåt så har det blivit billigare och billigare, kan man säga, att köpa de här olika typerna av drogerna. Och det gäller alla typer av droger. Det här har Peter redan pratat om, så jag hoppar raskt till min slutbild och tackar för mig. Först en kort fråga till dig, Gunnel, om det här med flickor och pojkar. Mm. Det är ju genomgående när det gäller alla droger att pojkar använder mer än flickor. Har du någon mer kommentar kring det? Varför är det så? Har man liksom funderat på det? Jag har nämligen en personlig reflektion här. Jag är apotekare, och tittar man på psykofarmakanvändningen så är den högre bland kvinnor än män. Och där ser det omvänt ut. Ja. Och då tänkte jag, vad är, vi kommer tillbaka till det här med flickor och pojkar sen, men har du någon som forskare i socialmedicin någon reflektion över detta? Du har ju rätt att eller legala läkemedel är vanligare bland kvinnor. Och jag tror att det viktigaste skälet är sociala normer, att vi fostrar pojkar och flickor på olika sätt, att vi har en mer tillåtande attityd till droganvändning och alkoholanvändning bland pojkar än vad vi har bland flickor. Jag tror att det fortfarande är så. Det är säkert riktigt. Ja. Nästa fundering, det är ju det här att om man tittar på de här internationella siffrorna så ligger ju Sverige ganska lågt i användning. Ja. Då har jag en ganska korkad fråga, men en fråga man kan reflektera över. Har vi en rimlig användning av cannabis i Sverige? Alltså, det är en intressant fråga. Ja, jag vet att den är intressant. Men vi har ju vi har en och en halv timme kvar på att reda ut den. Jag har tyckt att du ställer den till mig. Men då tänker jag så här, du skulle få börja. Ja, men då tänker jag så här att man kan svara på den utifrån lite olika perspektiv. Dels kan man tänka utifrån att vi har ett demokratiskt fattat beslut i det här landet om att innehav av narkotika är olagligt. Just nu är det så lagstiftningen ser ut i Sverige. Och då är ju egentligen, om man nu tänker att vi ska följa lagar och så är det ju, då är det ju ingen rimlig nivå egentligen. Och det andra är ju att vi har en narkotikapolitisk vision i Sverige, och den är, som många av er säkert vet, att vi ska ha ett narkotikafritt samhälle. Då är det inte heller någon bra nivå. Men jag har ju en bakgrund som i socialmedicin och folkhälsoperspektivet, och lägger jag det perspektivet på så kan jag också se att det finns så pass många risker ändå med användningen från ett folkhälsoperspektiv, att jag skulle, Peter var ju inne på detta också, jag skulle inte kunna rekommendera så att säga någon nivå, för vi som forskare har vi inte tillräckligt kunskap. Och då ser jag riskerna med beroendeutveckling bland unga, och jag ser också en del risker med den här motivationsaspekten som du säger, att man tappar intresset för skolan, att man får sämre betyg, alltså att man får en dålig start som sen kan hänga kvar ganska länge. Och det sista aspekten är ju att vi har ju också en kriminalitet kopplad till drogerna, och vad jag förstår så har vi också en social fördelning som ser ut så att problemen med det här blir högre i områden med låg socioekonomisk status. Alltså bidrar drogerna, kan man säga, till den ojämlika hälsan i Sverige, och även där har vi ju ett folkhälsopolitiskt mål som går ut på att vi ska ha en mer jämlik hälsa i landet.